Hej allihopa, Domi här. Jag hoppas ni har en bra dag oavsett vad ni gör, vart ni är någonstans, om ni är på jobbet hemma eller kanske ligger hemma sjuka, så hoppas jag att det tillfrisknar fort. 2021 för mig var ett enormt fint år, trots alla motgångar jag personligen i mitt privata möttes av, och ni hade säkert också ett par motgångar, men någonting jag är glad och stolt över att kunna se tillbaka på är alla de skratten som vi delade i stunderna som ni snart kommer att få se. Min förhoppning av 2022 är att vi växer ännu mer, träffar ännu fler likasinnade men även oliktsinnade människor och kan skapa någonting ännu större än vad vi redan har gjort. Så 2022, nu jävlar, nu kommer vi, och jag hoppas att ni är redo, för det är jag. Ja. Varsågoda, här har ni klippen av de bästa stunderna i 2021 enligt mig, moderatorer, Discord-moderatorer och även medlemmarna. Nej! I'm fucking up there! Why? Can't you see him? Min telefon höll på att gå i golvet. Don't hate me. Yeah, okay. If I'm obsessed with candy, I'm addicted. If I'm obsessed with alcohol... I'm addicted. I'd say an alcoholic there, but oh, wait, fuck off, Volte. What hit me in the face last night? Addicted? Oh, fuck off! You see us helping a bro out, teaching him how to lick the ice pop. Yeah. Men alltså, det är 100% större chans att en kille suger bättre kuk än en tjej. Alltså, team. Fuck Sabina, hej. Hur lagar du? Så glad över att den där inte hördes i mikrofonen. Det luktar rätt gott. I believe! Dansar. Inte där. Där. Ah, men det är vackert! Vilken grabb, vilken kille, vilken kar! Om du identifierar dig som det. Nu är det bara till att du följer mig. Okej, okay, jag är bakom dig. Kom nu. Aj! Du är din lilla jävla... Stånd. Kan ni sluta? Jag satte korven i halsen. Dominus blev lite rädd. Men jag blev inte rädd. Jag ah! Jättelåg. Jag ska försöka fram bakom. Sewers, eller? Ja. Alltså, vad har hänt med dem i den bensträckan? Jag ska nu också ta en sån. Ja. Han fixade fusket bara. Naha, precis. Jag togglade. Mm. Kolla! Men alltså, hur tänkte vi nu? Okej. Okay. Lap, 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 lap. I need to take the box to the sleeping bag. Yeah, we know. Think you in charge? Just because you got a follower? Fucking helvete! Hey, tack för follow. Oh jävlar! Tack för 10 gifted subs, Mikey. Vet inte varför det inte kom upp? Jo, det kommer. Där kommer. Hej, tack för follow, Mikey. Okej,
Lilleman har sett mig full, utan mat i magen, och han vet att jag inte ens är i närheten av vad jag kan vara. Så håll käften, och nu ska jag dricka upp ett glas famous grouse här. Njuta av det fina sällskapet. Och ni ska faktiskt fucking lita på mig. Och den här flaskan var slut. Och sen så var det så. Ta undan sabeln. Tim, nej. Vi har gått igenom det här. Sluta fäktas med. Ta undan. Jag menar det, fan, då kommer ni störa er på alla mina calls och skit. Backa. Tim, backa. Ja, bra, använd stolen. Fan, vad händer oss? Vad gör jag? Lägg ifrån dig svärdet. Lägg ifrån dig svärdet. Tänka mig att du inte trycker ut barn på beställning. Det blir jävligt svårt när det är 9 månaders väntetid. Bro, fan. Timing on the Ricardo Oro. You got that donkey to talk. Oj, är det 1000 eller någonstans däremellan, va? Nej, det är 1 miljon ungefär. Alltså per... Kan vi släppa det här spermasnacket? Spermen. Nej. Åh, fan! Why? Hej, Angie. Hej, Angie. Ja, till och med taco visste. Alltså, hur dålig är du på att träffa? How about the heal? Thanks, mate. Nej. Du får en raid. Hallå, Tarini. Och så sitter hon där. Nej, hon raidar. Nej, det är inte möjligt. Hoppas du trampar på Lego. Jag hoppas du räknar fel i kylen på hur många... Motherfucker. Han la på i örat på mig. Ta över mitt psyke så pass mycket att... jobba. Ah, nej men nästa, vet du vad? Vet du? Nej men typ. Eller vadå? Det jag bara klickade på alla knappar jag kunde. Så här gör Natta när hon spelar Valorant. Så jävla enkla.
Ja, du såg det i streamen där, eller kort? Ja, jag bara, fan, sen låter jag kolla upp på gamla armen bara. Hur jävla lätta. Nu tycker jag ni är taskiga. Så länge det inte blir klippt så skit. Det går inte. Har du märkt att Domi blev silver 2 sen bara en carry? Jag vet inte. Ja. Ja, någonting hände där. Alltså. Och när det kommer till silver 3 är rage bottom. Ja, ja. Oj, kolla. Thank you very much. Vänta för lång. Smoke at CT. Vänta lite snabbt. Bro, did you know you can touch... You can't touch both your cheeks, your face, with the index finger tilt your head? Yes, I can. Nej, fan! Nej! Nej, alltså, åh, hi, alltså, varför är du mod för? Jag kan inte timeouta dig. Åh. Ja. Åh. Nej, du, nej, jag tänker inte. Run for. Jag kommer att dö! Igen! Låt mig vara! Jävla raptor! Jaha, du menar igår när spelet bara fuckade upp. Fan, inte okej. Ni är en rosa helikopter. Ska jag flyga hem till dig? I en rosa helikopter, ja då flyger jag hela vägen hem till dig. Need to get out of here as soon as possible. Yeah, no fucking shit, Sherlock. You should have done. Hold my monster, chatten, för nu jävlar rushar vi det här. And they decided that she was dead, but one night she came back in her pajamas, all wet, and killed everyone who bullied her. After that, her spirit appears in the bathroom on a full moon. Now that's some weird BDSM. Din jävla tjukjävel! Jag kommer kappa till det, fattar du det? Oh, fuck. Du klar. Mad, har du svalt mer barn än mig? Det hoppas jag verkligen inte. Eller så, jag hoppas inte jag har svalt med barn heller. Fan! Bra jobbat, Tommy. Fuck you, man. Skit i wedding dress, kommer i rapt. Jag kan inte göra det om vi gifter oss. Du står i rapt och dräkt, jag står i en T-rex dräkt. Och alla andra måste stå i så upplåsbara dräkter. Ja, jag tror faktiskt Sandra vinner den. För det var länge sedan du svalde mina sädesceller. Jag svalde några igår. Svalde du några igår? Okej, okay, ja, då har vi det. Svalde. Jaha, du sålde. Det var inte det man hörde, mannen. Kommer CT. Ja. Nice. Nej, jag tappades nu. Hur visste du att... Ja, tabbade. Fan, inte kul. Double kill. Triple kill.
desperately friends. Hold me back. We're gonna rip it up. Alltså fuck you mannen, alltså nej. Jag tänker inte krama dig, alltså no, fuck no. Alltså vad är det som händer? Varför får jag se samma sak igen? Fan har jag gjort? Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ser. Nej. Close. What the f- Var det bara jag som såg det där? Satans. Is that a rodent skull? Yeah, it's a rat skull.